Idag är vi ute och åker turskidor på isen hemma i Norrviken. Det går bra att åka skidor, men vi har inte plogat den här rundan ännu. Men, för det, så det är fortfarande fullt med snö, men åka skidor går jättebra. Superroligt! Fredrik åker med Bruno och jag åker med Norma. De har inte sovit där i natt, men tältet har stått kvar hela natten. De var här hela dagen igår också och höll på att förbereda. Det är jättefort just här. Här är Normas rådjursställe. Här är alltid rådjuren inne i den här björkdungen. Så här tar det alltid lång tid när vi ska gå förbi hemifrån. Det ser oftast ut när vi ska gå förbi det här stället. Norma, hon letar rådjur och ja, när man är ute och går så spelar ju inte det någon roll. Det är bara roligt för att nosa lite. Men och åka skidor är det ju lite mindre roligt. Det är jäkligt roligt att köra turskidor. Prova!